Hej, jag står i det som förhoppningsvis snart är vårt godkända äggpackeri. Som man behöver ha godkänt för att kunna sälja till detaljhandel och så. Men redan nu så har vi skaffat oss en producentkod som ger oss möjlighet att sälja till, som torgförsäljning eller vid dörrförsäljning. Och den här producentkoden, den ska tryckas eller stämplas på varje ägg. Och jag tänkte berätta lite mer om vad de här siffrorna och det som finns på den stämpeln, vad det betyder för något. När man har gått igenom alla äggen och tittat att de är hela, rena, inga sprickor och de håller den kvaliteten som vi vill ha, så tar man fram stämpeln och så stämplar man sin producentkod på ägget. Och det finns några anledningar till att man gör det. Är det så att du har upp till 350 höns så kan du få sälja direkt till kund från gården. Men om du har fler än 50 höns och vill sälja på torget eller direkt dörrförsäljning, då måste du ha en sån här stämpel och stämpla på dina ägg så att man kan se var äggen kommer ifrån. Och i Sundhults fall så är detta nummer 1SE965. Och vad betyder då de här siffrorna? Börjar vi bakifrån så är det här producentens ID-kod. Så i det här fallet så betyder detta Sundhult. Att det är vår produktionsanläggning av ägg som det handlar om. Ibland så kan det finnas en extra siffra här. Ett streck och en extra siffra. Och den talar om vilken flock äggen kommer ifrån. Bokstäverna här. De kommer sig av att det är ägg från Sverige. Och sedan så kommer det intressanta här. Det är siffran som är först. Och det här betyder vilket produktionssystem som äggen kommer ifrån. Tittar vi på själva äggmobilen. Om vi tänker oss att vi har höns som bara får gå inomhus. Så är den ytan som vi har här inne. Visa er. Den här ytan som vi har inne. Den skulle rymma ungefär 100 höns som skulle kunna få bo här inne hela tiden då. Och utan att få komma ut. Har du frigående höns utomhus dessutom. Ska bara se så jag inte klämmer någon när jag stänger dörren. Så. Frigående höns utomhus, ja då ska man lägga till en rastgård också. Men det är samma krav inomhus. Har man då ett flervåningssystem inomhus så får du ha, jag ska säga det är 9 höns per kvadratmeter på sånt inomhus. Sedan om du har ett flervåningssystem så får du ha 7 höns per kvadratmeter med max 20 på den grundyta. Och frågan är, har vi ett flervåningssystem här när vi har ett nätgolv inomhus och att de har möjlighet att gå in under vår äggmobil här? Ja. Så ja. Jag bara berätta lite om hur ni har det här. Ja. Så att det är kraven. Om vi tänker oss att du inomhus, om vi hade satt ner en lastpall, ni vet en sån här pall som man kör på palltruck och så. På en sån pall, den är ungefär en kvadratmeter, 0,96 kvadratmeter. På en sån så får det alltså gå 9 höns hela tiden som är helt instängda om vi räknar till den ytan. Nu har vi tittat på hur det är med frigående inomhus. 9 per kvadratmeter var det ju där. Och frigående även utomhus, då ska de ha en utomhusyta.
Det gäller den här första siffran på ägget. Den berättar vilket system det är. Du har en tvåa om de är instängda hela tiden, frigående inomhus. Får de röra sig utomhus också så är det en etta på den första siffran. Tittar man sedan på ekologiska höns så har de lite fler krav på sig. Och bland annat så handlar det om hur många höns man ska eller får ha på utomhusgården. Om jag går upp här nu och så ställer jag mig här vid ena hörnet på vår gård, på den rastgården vi har runt äggmobilen idag. Så kan jag säga att det är 25 meter åt det hållet och det är 25 meter åt det hållet som vi har. Den här ytan innanför elstängslet är alltså 625 kvadratmeter. Varje höna ska ha tillgång till 4 kvadratmeter. Det betyder att på den här ytan så får det lov att gå 155 höns. Och det är alltså från 1 januari till sista december hela året den här ytan. De ekologiska hönsen behöver inte mer yta. Vi som har grönbeteshöns då, vi gör det lite annorlunda för vi flyttar den här ytan hela tiden. Och sedan en månad ungefär knappt så har de fått gå på hela den här åken som är utanför och den här rasthagen också. Under en månads tid så har vi flyttat så man har fått nytt grönt bete hela tiden. Om ni tittar noga här så ser ni att det är betat här för där gick de för ungefär 4 dagar sedan. Så ni ser en kant här säkert. Och sen har vi flyttat över dem hit så de får nytt bete här. Och sen ska de flyttas vidare och få nytt bete där om någon dag. Så. Ja, vi uppmanar ju hela tiden hönorna att ha sitt naturliga beteende. Så ni ser ju hur de går här och sprätter som de brukar göra. De betar, de fångar insekter och så vidare här ute. Så ur den synvinkeln så håller vi högre krav än vad man har för ekologiska höns. De flesta ekologiska hönsen i Sverige idag är kravmärkta. Och det betyder också att de får foder som är kravmärkt. Det får våra höns här också i Sundhult. Och man har också det kravet att ungefär 50% av fodret ska komma från den egna gården. Och då undrar jag lite smått och är lite fundersam. Vad är eget foder när de får beta sådana här ytor som vi har här runt våra grönbeteshöns? Så att i många avseenden så håller vi en bättre nivå än vad de ekologiska hönsen är. Det vi inte har pratat om är burhönsen som är instängda i en bur hela tiden. Och de får vara 16 höns i en bur. Och varje höna ska ha 0,75 kvadratcentimeter. Och då ska vi säga att ett A4 är 0,63 kvadratcentimeter. Så varje höna ska ha lite mer än ett A4-papper om de är burhöns. Det är jättebra med den här stämpeln och att äggen är stämplad för då kan du ju välja vilket ägg du ska köpa. Som sagt var så stämplar vi inte våra ägg med någon kravmärkning eftersom det kostar oss lite grann. Samtidigt som vi vet att vi håller en högre nivå än vad ekologisk produktion gör i många avseende med ytan och tillgång till grönbete och så. Men vi har ekologiskt foder och vi har ju den ytan som krävs. Det är lite svårt när vi har en sån här äggmobil med själva äggmobilen har ju ett nätgolv som ni har sett och det betyder ju att hönsen kan gå in under också. Frågan är, räknas det som ett våningssystem som att man kan dubbla kvadratmetrarna ungefär på hur mycket inomhusyta de har, för det är ju täckt nästan med väggar hela vägen, det är det ju inte riktigt men nästan, och det är tak och så det är lite frågan om vad man räknar det till.
Och de har ju fritt att gå ut och ytan, den måste vi ju räkna på den totala sammanlagda som vi flyttar hela tiden. För vi ser ju till att de har grönt friskt bete hela tiden. Och det värpfodret som de får upp till, det är ju då kravmärkt foder som vi använder oss av. Så att vi håller hög standard på våra ägg. Och jag hoppas att du som väljer att handla av oss inser det, att även om det står en etta på våra ägg, så är det det närmsta ekologiskt och till och med lite till. Vi har liksom ingen första siffra som passar vårt produktionssystem här med grönbetesägg i äggmobilen.